Lucas Raymond tillbaka från JVM hos Frölunda igen. Hur är det att vara hemma? Det är grymt skönt. Skönt tillbaka till vardagen och som du sa tillbaka från Frölunda, så att det är riktigt kul. När du har fått samla intrycken lite från det här JVM-bomset och hela turneringen då såklart, var du med dig därifrån? Nej, men det var en häftig turnering. Jag tror i stunden så var det kanske inte bronset man ville ha utan guldet. Men nu när man kanske fått lite distans från det, tror det tar lite längre tid, så är det enormt häftigt att få ta en medalj i ett JVM, så att det är grymt häftigt. Två träningar med Frölunda nu. Tar det tid att vänja tillbaka sig eller är man där man var när man lämnade? Berätta lite om det. Nej, men ja, det går rätt fort. Man har det i ryggmärgen på något sätt. Så att det känns, som jag sa, skönt att vara tillbaka hemma och jag ser fram emot det. Nu, precis som alla andra forwards, så gäller det att slå sig in och ta en plats. Hur jobbar du för det? Nej, men det är bara att fortsätta och köra på träningarna och visa upp sig liksom och köra. Det är grymt duktiga forward, så att det är en enormt bra träningsmiljö. Du får välja en stund under JVM, inte när ni tog bronset som var en höjdpunkt, en favorit. Vad väljer du då? Det var kanske när vi slog finnarna i första matchen på overtime. Det var en enormt häftig känsla första matchen. Och jag får vinna första, det var enormt häftigt. Okej, tack så mycket. Tack.